Och sen har jag 2 saker till. Vi ska ha tillbaka yttrandefriheten. Den är ju åt helvete. Du får 3 års fängelse nere i Europa för något du sagt, va? Som jag var inne på tidigare också. Sen vill jag förbjuda religionen i offentliga ekonomiska rummet. För det har ju bara blivit som sport, en ekonomisk disciplin. Hem i huset med religionen. Jag vill förbjuda en sån intolerans som du visar här. Det är ju ingen, du får tro vad du vill, men gör det hemma hos dig själv. Så du inte rovar in pengar från andra människor. Varför på skulle jag inte tuntigt Jesus-babbleri. Varför skulle jag inte, nu får du lyssna på mig. Varför skulle jag varför inte... ska jag lyssna på sån jävla... I Jesu namn håller du tyst. Nu håller du tyst. Förstår du? Nu ska jag säga en sak till dig. Du får tro och tänka vad du vill, men låt mig... Lämna mig utanför. Jag har rätt. Ja, men du har rätt att tro och tänka. Det behöver du inte att säga högt. Nu får du... Okej, kom igen. Jag måste få prata själv här nu. Därför att det är ju... Får jag hålla din bok? Nej, det får vänta lite nu. Bibeln står inte att kvinnan har mer rätt än mannen. Nej, då får du slå upp och visa. Men vänta. Kvinnokraft, varsågod. Jag bara vill hävda friheten att... Eftersom jag tror på detta så ska jag ha rätt att verka för detta i samhället. Det finns krafter idag. Din tro innebär väl inte att ska påverka andra? Hon kommer aldrig färdigt. Men snälla någon, du behöver väl inte påverka andra med det? Kyrkan ser ut som alla dessa kvinnliga präster som har förstört hela svenska kyrkan. Men låt henne få prata för fan. För fan, tyst nu. I Jesu namn får jag säga detta då. Att vi har rätt att föra fram. Jag tror på den här boken. Och den säger att jag ska verka i samhället. Alltså är det min rättighet, min mänskliga rättighet att referera till Gud i politiken. Jo, men... det är nämligen sånt som har varit förbjudet och det tycker jag... Det var han som vill ta ifrån. Det har en kvinna med bland de 12 på.